Och så har vi den där, och Double Trouble. Och den, den kan man ju sätta på vilket glas man vill. Va? Ser du det glaset? Ja, det behöver ju diskas till det. Ja, det är halt, vet du. Men ni hajar grejer, va? Och när jag står på plant underlag. Så när jag lägger lite dricka i, vet du, så... Ja, vilken snyggast! Ja, det är bara för det utskuret där. Men jag menar, ska jag säga en vas? Jag inte hade jag det här, det var hos någon annan då. Ja, han är mongolid, det är därför han inte får från några ord. Och så biter han i glasögon och allt möjligt. Ja, oh, nu börjar det lysa. Ja, oh, den ska... Precis. Nu jävlar. Bort med nävan. Ja, oh, det tog batteriet slut för det. Jag får finjustera här. Nu har jag fått in en blinkläge också. Så. Så. Och så är det helig kalender, 2010. Så, nu jävlar har du fått det.